Det här är en föreläsning som jag höll för politiker och tjänstemän i Motala kommun som handlar om digitalisering med titeln I demokratins tjänst. Vad kan vi förvänta oss av politiker och tjänstemän just när samhället digitaliseras? Och poängen med det här och som vi har sett i vår forskning, det är att vi måste betrakta digitalisering som ytterligare en jättestor och genomgripande samhällsförändring som påverkar allt ifrån hur vi håller kontakt med kompisar, hur vi organiserar vårt vardagsliv, men också hur den offentliga förvaltningen fungerar, hur utrikespolitiken fungerar. Helt enkelt till vad som är vår vardag och vår värld. Och det här ställer då nya krav på både tjänstemän och politiker. Och det jag ska tala om idag är att jag vill och tycker utifrån vår forskning att vi ska ha ett väldigt kritiskt förhållningssätt. Vi ska vara reflekterande och kritiska. För att vi måste kunna se att det här är samhällsförändringar som vi inte bara köper. Vi ska inte bara gå med utan tänka efter och fundera. Och här har politiken ett särskilt ansvar och även den offentliga förvaltningen. Teknikutveckling har alltid präglat vårt samhälle. Allt ifrån den första boktryckarkonsten som möjliggjorde att vi får information på nya sätt. Till att vi byggde stora rum med datorer. Till att vi idag har bättre och bättre datorer som till och med ryms med lika mycket datorkraft som en stor dator i vår egen mobiltelefon. Det här gör att samhället också blir mycket mer närvarande. Vi kan se väldigt mycket information väldigt snabbt. Men då krävs det att vi har ett kritiskt reflekterande förhållningssätt för att hantera det här. Men i vissa avseenden har ju inte den offentliga förvaltningen hängt med på samma sätt. Men vi gör helt nya saker. Vår grundlag och förvaltningslagen och kommunallagen har egentligen väldigt mycket liknande drag som Axel Oxenstierna redan byggde upp den svenska stormaktsstaten och den svenska staten så som den ser ut idag. Men vi har en mängd exempel på att tjänstemän jobbar på helt andra sätt trots de här ramarna. Här är en bild på Birgitta Hellman som i Motala just har öppnat ett digidelcenter där man jobbar med digital delaktighet på nya sätt. På samma sätt så är ju den demokratiska makten annorlunda. Allt ifrån Karl den X som var kung när Axel Oxenstierna byggde den offentliga förvaltningen i Sverige. Han var inte alls demokratiskt vald men hade förväntningar om hur samhället skulle utvecklas. Precis som politiker här i vår region har idag. Till exempel Lars Stjernkvist eller Sara Skyttedal i Linköping. Tillsammans så företräder alla de här personerna demokratin. Och det är det som förverkligar vårt demokratiska samhälle. Vi måste alltså kunna se att samhället hänger ihop och att det utvecklas. Och då krävs just ett kritiskt förhållningssätt och att vi reflekterar, alltså tänker efter och är just den här spegelbilden som är reflektion. Och det här är ju ett teoretiskt begrepp som jag har hämtat från organisationsteorin. Och därför ska jag stoppa upp och förklara lite om vad ett kritiskt reflekterande innebär. Man kan säga att det här är ett organisationskulturperspektiv. Och det bygger på en forskare i Lund som heter Mats Alvessons studier. Huvudsakligen inom företag. Jag tycker det är mycket bärighet även på den offentliga förvaltningen. Och det vill jag lyfta fram här. Det första han pekar på då är att vi måste tänka efter hur vi förhåller oss till det som vi tror är objektivt och praktiskt. Alltså, är en dator bara en dator? Är Facebook bara Facebook? Eller vad bär det med sig för värderingar och normer? Och vad ställer det för krav på oss? Vi måste tänka efter. Vad är det här för objekt? Inte bara låta dem falla in. Lika som det kommer ett nytt ekonomisystem i en kommun till exempel eller ett nytt ärendehanteringssystem så krävs det att man tänker efter och funderar på vilket sätt ändrar det här våra arbetssätt och varför gör det det? Det är också tydligt att en organisationskultur har två olika funktioner som är som två sidor av samma mynt. Å ena sidan ska det skapa tillhörighet och gemenskap. Vi ska känna att vi är en del av förvaltningen på regionbiblioteket eller förvaltningen i Motala kommun eller en del just av Sverige som demokratiskt system. Men å andra sidan så ska också en organisation då bära med sig risken att vi blir lite inskränkta. Vi sätter för höga gränser. Att var går gränsen för Motala kommuns ansvar? När säger kommunen att det här ska vi inte göra eller det här ska vi göra? Hur upprätthåller vi våra gränser? Det har blivit påtagliga frågor om det här under senare år när våra gränskontroller har förstärkts, som ett exempel på det. Så det är alltså viktigt att tänka efter vad är objektet, hur ser vi på tillhörighet kontra inskränkthet.
Det tredje som Alvesson säger att vi ska reflektera på ett kritiskt sätt om, det är just att det är en väldigt kulturell röra. Vi måste förstå att det här är inte tydliga gränser. Vi måste vara kritiska och reflekterande just för att det är så mycket som är sammanblandat. Det är ju så att människor går mellan en mängd olika organisationer och kulturer. Och vi formas genom alla miljöer vi är i. Ena stunden är jag förälder och mässar mina barn och säger hur dags jag ska hämta dem i skolan eller på andra aktiviteter. Nästa stund så vänder jag mig om och är professor och pratar med er. Därefter så ska jag springa ut och handla något till exempel och då är jag konsument. Eller så sätter jag mig i bilen och blir en trafikant helt plötsligt. Och i alla de här olika sammanhangen är det olika förväntningar på mig. Och hur jag ska bete mig. Jag kan bestämma i olika utsträckningar. Jag kan bestämma över mina barn hur dags jag kommer. Men inte över medtrafikanterna. Där det gäller att följa reglerna. Och den här kulturella röran måste vi vara mer kritiska mot och förhålla oss reflekterande. Vi måste veta när har vi olika roller. Och det är inte alltid enkelt. Det betyder att Alvesson säger helt enkelt att ingen människa är en kulturell ö. Och med det menar han att vi aldrig kan se oss som isolerade. Vi kan inte tro att det vi säger i ett sammanhang inte har betydelse i andra sammanhang. Och det är viktigt att komma ihåg. Här längst ner finns nu referensen till den här boken om ni vill läsa mer om just det här med ett kritiskt förhållningssätt. Och jag kommer att komma tillbaka till det för att förklara just vad jag vill tala om för politiker och tjänstemän och vad jag vill ge er för medskick, inte minst inför den kommande valrörelsen. Men om vi då lägger på digitalisering på det här, gör tekniken egentligen någon skillnad? Ja, det är poängen här att det är så samhällsomvandlande så att vi vill uppmärksamma det på ett helt nytt sätt. Vi behöver se att tekniken spelar roll. En tydlig teoretisk grund som vi jobbar med som forskare för att förstå det här. Det här är ett exempel från en amerikansk studie där man visade att när man byggde en bro över en väg så hade det verkliga skillnader även på helt andra processer. När man byggde den här bron över en väg som leder ut till stranden så utestängde man också vilka som kunde åka till stranden. Man byggde den här bron så pass lågt att det inte går för de stora bussarna att passera under. För bussarna vid den här tiden var ganska höga. Och det innebar att människor som inte ägde en egen bil, de kunde inte ta sig till stranden för bussarna kunde inte komma ut. Det här är en metafor som vi också kan använda för vilka system vi bygger idag. Är det så att vi bygger broar över vägar som utestänger vissa grupper? Bygger vi broar där språk inte fungerar? Vi bara använder ett språk. Använder vi för avancerade ord som inte alla förstår? Bygger vi system där inte synskadade eller personer med andra funktionsnedsättningar inte kan ta till sig tekniken? Till exempel så har vi ett väldigt påtagligt och återkommande problem med att vi använder bank-ID även för offentliga tjänster. Det innebär att du faktiskt måste ha en relation till en privat bank för att komma åt till exempel Försäkringskassans tjänster. Det var nog inte riktigt så man hade tänkt, men där hade man byggt en bro som blev för låg. Här måste vi jobba som både politiker, tjänstemän och forskare och kritiskt reflekterande samhällsmedborgare för att höja de här broarna. Vi måste se till att digitaliseringen släpper fram alla. Och därför är det viktigt att komma ihåg att tekniken spelar en väldigt stor roll för samhällsbygget. När vi bygger teknik bygger vi en del av vårt samhälle. Eller på andra sidan sätt att vårt samhälle byggs genom vilken teknik vi använder. Och därför måste både politiker och tjänstemän inse att både människor och maskiner är en del av samhällsbygget. Och det behöver vi också vara kritiskt reflekterande kring. Det innebär att, säga med ett par andra ord, att säga att våra värden och normer de bäddas in i de digitala systemen vi bygger. När vi väljer att utforma och designa ett digitalt system så handlar det inte bara om att det ska vara effektivt utan också tillgängligt, öppet för alla människor med olika värden, synsätt. Det behöver vara olika värden som fungerar. Med effektivitet så menar vi att det ska vara effektiv resurshantering. Det ska också vara lagligt när vi bygger system för offentlig förvaltning och demokratiskt. Så exempel på när myndigheterna till exempel som Försäkringskassan bygger ett system så måste det vara tillgängligt för alla olika grupper. Det måste kunna nå alla, för det ska den offentliga förvaltningen göra. Om man jämför med Bokus eller Nelly.com och såna här tjänster där vi handlar saker. Där behöver det inte vara tillgängligt för alla, för de behöver inte sälja prylar till alla människor.
men den offentliga förvaltningen måste nå alla. Och det här är ett jätteviktigt värde att skicka med. Hur bygger vi då digitala tjänster som funkar för andra? Jag ska nu ta upp två exempel från vår forskning där vi har försökt att hitta just sådana här exempel på hur bygger man teknik för alla. Det första är ett exempel från Norrköpings kommun där vi var med och studerade hur man gjorde om bokbussen under ett par helger till en digital mediebuss och åkte ut till områden där människor har mindre resurser själva och inte har lika mycket tillgång till egna datorer och smarta telefoner och sånt. Här fick barn och unga, men även deras föräldrar och andra vuxna, komma och prova på ny teknik. Vi hade också med här guider som kunde prata på olika språk för att vara mer inkluderande och hjälpa till med tekniken. Det här visar ju att man vågade lita på tekniken när man prövade lite mer. Det var väldigt mycket lek och skoj där. Men också att man faktiskt såg och man ställde frågor om hur ska jag göra? Kan jag få hjälp med det här? Det här var ju tyvärr bara ett väldigt kort exempel. Men vi var ute några helger och kanske lockade in några människor i det här. Men det finns ett väldigt behov av att nå ut till grupper som annars inte når den digitala tekniken och därmed inte når den offentliga förvaltningen och demokratin. Ett annat exempel är att tekniken också påverkar väldigt mycket globala utmaningar. Vi har gjort en studie av digital diplomati, alltså om hur digitala verktyg används i det som tidigare har varit diplomatiskt, där egentligen medelålders vita män i mörka kostymer har samlats i låsta rum. Men idag bedrivs diplomati digitalt i en mängd olika medier. Och den svenska regeringen försökte då lyfta fram sin feministiska utrikespolitik genom en kampanj kring att Midwives for All, alltså att alla människor ska få tillgång till barnmorskor, eller framförallt kvinnor då som har små barn eller är, ja. Och det innebar att här kunde man skapa nya förebilder, man kunde sprida respekt på nya sätt för mänskliga värden och allas lika värden. Men också sprida kunskap om vilken stor skillnad en barnmorska gör för de nyfödda barnens överlevnad och för kvinnornas hälsa och välbefinnande. Det här var en fråga som annars inte finns på den diplomatiska agendan. Det är väldigt ovanligt att de där vita männen i mörka kostymer pratar om barnmorskor och små bebisar. Men det är väldigt viktigt för människors hälsa och välmående i samhället generellt. Det här är också en ganska liten kampanj, men ett exempel just på hur digital teknik kan göra att demokratiska processer funkar på nya sätt. Därför är det också viktigt att komma ihåg vad det här pekar på är att det är inte bara att vi lägger in digitala verktyg i gamla processer, utan att prata om demokrati i ett digitalt samhälle, det är faktiskt ett helt nytt sätt att samtala. Vi kommer att prata om helt nya frågor. Helt plötsligt handlar diplomati om barnmorskor. Inte all diplomati förstås, men det finns exempel på det. Skapas nya sätt och strukturer att samverka, men därmed också risker för vilka som utestängs. Det räcker inte med att kanske vara höginkomsttagare och köpa den smarta telefonen om du sedan inte har kompetens att logga in och inte kompetens att använda tekniken och du inte förstår kulturer och normer som du blir en del av. Och det här är jätteviktigt att vi tänker bortom de traditionella socioekonomiska sammanhangen för att förstå att demokrati i ett digitalt samhälle måste byggas på ett nytt sätt. Det går inte bara att lägga på den digitala tekniken. Och där har ni politiker och tjänstemän ett väldigt viktigt uppdrag. För att återvända till det här med vad som är ett kritiskt och reflekterande förhållningssätt då i ett demokratiskt digitalt samhälle, så är det väldigt viktigt att tänka på att det här är en form av etik, något vi behöver bygga på ett nytt sätt. Vi behöver utforma strukturer och normer för hur vi är kritiskt reflekterande i ett demokratiskt samhälle. Det innebär att vi kan, som vi alltid har gjort, så har vi pratat om att vi har mänskliga rättigheter, vi har politiska rättigheter att uttrycka oss, men vi har också väldigt mycket sociala rättigheter i vårt samhälle idag. Det handlar om vår välfärd, god miljö och sådana frågor. Men vi behöver också lyfta frågan, vad är egentligen digitala rättigheter? Vad är min rättighet i relation till det offentliga? Har jag en digital identitet eller kan jag skapa flera identiteter i digitala sammanhang? Uttrycka mig på olika sätt. Eller vad händer när någonting jag har sagt som kanske bara var för min familj går viral och finns runt hela jorden? Vem tar ansvar för det? Är det mitt ansvar? Eller vad är mina rättigheter? I politiken idag handlar det därför väldigt mycket om rätten att kunna raderas. Ja, och det är ju en negativ rättighet på ett sätt. Man tar bort det man har gjort. Men vad har man för positiva rättigheter? Det här är en fråga som jag
inte har några svar på, men som vi som forskare försöker reda i och som vi vill skicka med till er politiker och tjänstemän att ni behöver tänka kring. Vad är det vi egentligen kan göra med det här? Vad får det nya datarättsdirektivet för betydelse till exempel? I vems intressen hanteras det här? Vad gör vi i dagliga sammanhang med digital information på olika sätt? Här är det också väldigt viktigt då att återvända till det här med den kulturella röran och att förstå att människor finns i väldigt många olika sammanhang. Men vi är ju trots det alltid biologiska varelser. Det innebär att vi föds och vi växer och vi utvecklas. Vi har olika behov under vårt liv. Vi har olika behov av sjukvård, stöd och hjälp av andra. Från att vi är små till att vi blir äldre behöver vi olika stöd. Vi samspelar också väldigt mycket med andra och blir beroende av andra. Vi kan inte leva vårt liv bara som en ö, som vi sa. Vi är också samhällsbyggare. Vi bygger upp strukturer och sammanhang genom allting vi gör. Facebook skulle inte finnas om ingen gjorde några inlägg där. Det vore liksom inget om inte vi deltar och samspelar. Så världen och samhället skapas genom dem vi möter och de vi nöter på. De vi inte gillar och de vi gillar. Här är det väldigt viktigt att fundera på var går då politikens och förvaltningens gränser? Hur långt ska man sträcka sig ut i vad som är det privata och vad som är det offentliga? Här gäller det att på nya sätt förstå var de här gränserna går. I Sverige har vi en lång tradition av att faktiskt ha politik som sträcker sig väldigt långt in i det som annars i många länder betraktas som privatlivet. Till exempel har alla i ett hushåll rätt till sin egen egendom, både män och kvinnor. Det är inte alltid så i andra länder att när en kvinna gifter sig att hon får behålla sin egen egendom, vilket vi tar för givet här idag. Att det kan begås en våldtäkt inom ett äktenskap, det också handlar om att ge kvinnor rättigheter, att det som händer inom hemmets väggar kan faktiskt rättsväsendet nå och hjälpa dig med. Det är inte så i alla länder. Hur vill vi då se på de digitala rättigheterna i Sverige? Var går gränsen för det privata och offentliga när det gäller sådana frågor? Här finns ett behov av att faktiskt diskutera de här frågorna, för det finns inga enkla lösningar. Det är därför viktigt att vi på olika sätt tänker på att den här samhällsutvecklingen förändrar normerna kring hur vi lever. En annan sak som verkligen sätter normer i samhället är vad vi betraktar som arbete. I Sverige så är arbetet jättecentralt, därför pratar vi om full sysselsättning, att alla ska arbeta. Och det är för att det är så vi bygger upp resurser till alla våra gemensamma tjänster och service, alla socialförsäkringar, allt ifrån att bussen går, vattnet rinner, biblioteken är öppna och att vi hjälps åt att förmedla ett gemensamt demokratiskt samhälle. Men idag är det väldigt få som börjar sitt arbete genom att gå in genom fabriksporten och stämpla in. Arbetet är inte alls lika avgränsat i tid och rum som det har varit. Hur vet vi då när vi jobbar? Vad är det som är jobb? Och här ställer den här tekniken helt nya krav. Många av oss plockar upp jobbmejlen redan när vi är på väg till jobbet, till bussen eller tunnelbanan eller bilen. Eller, ja, kanske inte så lämpligt i bilen om vi kör. Men det viktiga är att vi får väldigt suddiga gränser när arbetet börjar och slutar. Arbetet ger också väldigt mycket olika delaktighet. Ibland är vi i väldigt stora sammanhang, vi är lösa organisationer. Vi jobbar för projekt och uppdragsgivare, vi tillhör inte bara en organisation. Det är helt enkelt en organisatorisk röra. Även i arbetslivet, som Alvesson uttryckte det. Det här gör att vi demokratiskt inte kan förvänta oss att sätta tydliga gränser. Vad är arbete och vad är icke-arbete? Det digitala arbetslivet ser väldigt annorlunda ut. Även här behöver ni som politiker och tjänstemän fundera på det här. Och inte ha de enkla ettorna och nollorna. Är du på jobbet eller inte? Jobbade du då eller inte? Så enkelt är inte svaret längre. Det här är svårt. Och inte minst när sociala medier hoppar in och påverkar oss. Vi kan ju sitta på jobbet och faktiskt kanske plocka fram Facebook. Eller så ber någon på jobbet oss att lägga upp en sak på Facebook. En jobbrelaterad sak. Men när vi gör det så ser vi massa privata flöden. Vad gjorde kompisarna eller släkten eller sådär? Och var är vi då? Är vi på jobbet eller är vi privata? Det här har vi väldigt få strukturer och dålig vägledning för idag. Men det måste vi också jobba på att utveckla och tänka efter. Och här krävs att vi alla är kritiska och reflekterande på olika sätt. Det handlar ju om att på olika sätt bygga gemenskaper där vi förstår gränserna. Alltså olika kulturella sammanhang. Men ta då ett exempel som till exempel vår TV. Allt färre idag tittar på vanlig TV eller läser tablån i tidningen för att se när går ett program.
Vi går in på olika webbkanaler och säger nu vill jag titta på det här. Jag behöver nyheterna nu. Inte 19.30 utan 19.23 eller 23.48 när det passar mig. Och då blir det ju så att jag ser olika nyheter, jag ser andra nyheter än vad grannarna gör, jag ser det vid andra tider. Det innebär att vi kan inte mötas och diskutera och säga, hörde du på nyheterna? För någon kanske har tittat på helt andra internationella nyhetssändningar eller på det lokala, eller inga nyheter alls. Och det gör ju att vi formar våra värderingar och normer utifrån väldigt olika uttryck. Vi får inte samma input för vad som blir våra identiteter. Trots att vi möts och lever tillsammans i samhället så översköljs vi av olika digitala flöden och vi ser väldigt olika saker. Man kan inte som på 70-talet säga, ja men såg ni på Hylands hörna? För det var det enda man kunde se på lördagskvällen. Utan nu kan man se på så många olika saker. Det är inte ens alla som tittar på Melodifestivalen som det var i helgen nu när vi spelar in det här. Det innebär att samhället kan bli mer fragmenterat, säger vi som forskare. Alltså uppdelat i små öar. Människor skapar olika sammanhang eller organisatoriska kulturer som man tillhör. Några tittar på Melodifestivalen och följer det stenhårt. Andra är helt inne på OS och pratar bara om det. Vad är det då som bygger ihop de här olika grupperna? Hur förstår vi varandra? När vi lever i ett samhälle där det pratas en mängd olika språk så får vi ännu mer mångfald i det här. Människor tittar på allt mer olika nyheter. De håller på olika nationer i OS. Hur möts vi då? Här finns ytterligare en utmaning. Och här krävs det att vi demokratiskt diskuterar hur vi skapar de här gemenskaperna. Det innebär att, för att sammanfatta det jag sagt nu, att ni som politiker, tjänstemän, medborgare i samhället, alltså vi alla, behöver ta oss an ett sådant kritiskt och reflekterande förhållningssätt. För det är faktiskt så att vi behöver inse att i det digitala samhället så är inget ett givet objekt. Det är inget som är objektivt. Vi behöver reflektera kring det. Därför är ju uppmaningen att inte låta en idé eller en person eller en organisation vägleda den digitala utvecklingen. Det krävs att vi har en mångfald, att vi dansar tillsammans med tekniken på olika sätt. Att vi samtidigt då balanserar det här som Alvesson pratade om, organisationskulturens två sidor. Å ena sidan ambitionen att skapa tillhörighet och gemenskap, skapa likhet, inkludering, hälsa välkommen. Men med risken för att vi blir inskränkta, att alltid ha en öppenhet och visa på att här finns det en tillgänglighet. Och då är det ju väldigt svårt att förstå hur ska vi göra det här i praktiken. Det jag skulle vilja skicka med, och som annan forskning har visat också, vår forskning, de här exemplen jag hade med mediebussen och digital diplomati. Det handlar ju om att vi behöver kunna vara en förebild och säga så här skulle du kunna göra. Men inte genom att säga att det är fel att göra på andra sätt. Försök vara en förebild och visa på hur du gör och reflektera kring det. Men tänk också på att det finns väldigt många andra sätt att lösa digitala utmaningar. Att vara en förebild, det handlar ju framförallt om att politiker behöver ta ett ledarskapsansvar. Att säga att man kan göra så här och visa på sina sätt och sin delaktighet utan att vara utestängande eller visa på någon inskränkthet. Inte visa på en linje utan visa på en öppenhet i dialogen. Än viktigare är ju för att tjänstemän, ni som jobbar i kommuner och offentlig förvaltning, faktiskt strävar efter att inkludera alla. Säg inte att någonting bara finns på webbsidan när ni vet att många människor kanske inte har tillgång till det, inte kan ta till sig det, inte kan läsa språket, inte kan se bilderna. Det finns så många hinder som människor har att vi inte får förutsätta att den digitala tekniken fungerar. Det krävs att vi möter var och en där de är för att hjälpas in och hjälpas åt att bygga gemenskapen. Den andra delen som vi ska lära oss av ett kritiskt reflekterande förhållningssätt, det är ju hur vi då ska skapa reflektion i den här, inte bara den kulturella röran, utan faktiskt den digitala röran. Det innebär att vi behöver skapa digitala nya samhällen och strukturer som ger utrymme för att skapa gemenskaper på olika sätt. Bara för att ungdomar gillar att gamea och gå på hackathon och sådana grejer, så är det kanske inte det bästa sättet att nå samhällets seniorer. Det kanske inte är så Pensionsmyndigheten ska kommunicera eller äldreomsorgen i en kommun. Även om det är så gymnasieskolan ska nå ut till de som de möter.
Vi måste kunna ha olika sätt att jobba med den digitala tekniken, för den har just potentialen och flexibiliteten att vara så här flexibel och öppen. Men trots att vi ska göra på olika sätt så är det väldigt viktigt att komma ihåg att demokrati bygger fortfarande på väldigt grundläggande gemensamma värden. Det är viktigt att det är en demokratisk ledstjärna som vägleder även den digitala utvecklingen. Där lika behandling, jämlikhet och rättvisa står som centrala ledord. Men utan att tappa bort sådana här överordnade begrepp om hur vi vill att samhället ska växa. Och de centrala begreppen i vår grundlag måste ju få fortsätta att vara vägledande med hållbarhet och hållbar utveckling, men samtidigt med tillväxt. Tillväxt av både ekonomi och människor och samhällen. Och för att skapa det, ett växande samhälle, så krävs det just att vi bär med oss det här kritiska och reflekterande förhållningssättet. För vad är det som är god tillväxt och god hållbarhet i ett digitalt samhälle? Så min uppmaning till er och till oss alla är att vi ska företräda demokratin i det digitala tillsammans. Vi måste bygga det demokratiska samhället även i det digitala. Och det gör vi genom att vara kritiskt reflekterande både till tekniken, kulturen och samhället. Och därför är det väldigt viktigt att vi alla försöker vara trygga i våra egna roller. Som tjänstemän så är den professionellt grundad, som politiker är den ideologiskt grundad. Som människor så gäller det att bära med oss våra värden. Att vårda våra värden och våga bära med oss dem även in i digitala sammanhang. Och bygga det nya digitala samhället på ett demokratiskt sätt tillsammans.